som ett rödgult troll. Det står en klackspark full av en crossboll. Ett tryck på höger kant och vår ytse går förbi galant en tunnel. Och sen ett inlägg, ett volleyskott på en halv distans. Och buskar oss med glädje den som målet sen han hängde inte med. Vi sjunger O-A-E i Ljungbyholmar. En viss kryssmål, publikrål. Det är så vi lirar boll i Ljungbyholm. Det står en klackspark full av en crossboll. Ett tryck på höger kant och vår ytse går förbi galant en tunnel. Och sen ett inlägg, ett volleyskott på en halv distans. Och busskalas med glädje den som målet sen han hängde inte. Mot mål som ett rödgult troll.
när folk byter plats, försöker de att bryta, men lämnar en blotta, då tar vi sats. Vi slår en klackspark, full av en crossboll, ett tryck på höger kant och vår yttre går förbi galant. En tunnel och sen ett inlägg, ett bolljusskott från halv distans, och puskalas och glädjedans. Och målet sen han hängde aldrig mer. Vi sjunger O-A-E, vi är Ljungbyholmare. I början av andra får vi en hörna, vi fintar en kort, slår en... Oj, hallå och välkomna, eller hur är läget med chatten? Tvåa in, första ut. Ska du redan lämna, Linus? Ska du redan lämna? Vi har precis, precis börjat. Se allting korrekt ut? Hörs jag rimligt tillräckligt mycket? Hörs jag för mycket? Så det gör jag ibland. Det gör jag ibland. Åh, jag ska kolla. Kolla själv. Du. Jag tycker jag hörs perfekt. Det ser bra ut också. Ja, jag gillar kvaliteten. Jag gillar min röst. Jag gillar det mesta. Och vi är redo att dra igång. Jag ska inte ha de här, jag är ingen DJ. I never said I'm a DJ. Och... vi har en allsvensk premiär och sen ett dubbelmöte mot Partizan där vi måste spela på Friends Arena, eftersom att Skyttis IP inte är tillräckligt bra för Europa Conference League, och det kan jag väl på något sätt köpa. Ska sätta på någon sorts bakgrundsmusik. Jag vet inte riktigt vad för musik, men och sen ska jag också. Jag ska ju också. Hur är läget förresten med alla i chatten? Hur har er måndag varit? Vi har ju en lång stream framför oss. Minst 3 timmar har jag lovat. Och det finns ingenting som kan få det att bli något annat, kan jag säga. Ja, det skulle till typ att jag får en hjärtinfarkt eller någonting, vilket jag inte hoppas att jag får. Men jag hoppas allting är bra med er. Vi ska, just det, jag skulle sätta på någonting. Du. Gå in här. Jag kan väl simulera den här matchen först. Jag kommer inte spela en träningsmatch. Det blir det här laget. Se om vi kan vinna över Olu. Ja, 7-2. Bra genrep inför allsvenskan. Och nu vill jag krossa Göteborg efter vad som hände för Kalmar. Är musiken i bakgrunden? Nej, ni har inte den, va? Eller hör ni? Nej, ni har inte den. Se om jag kan fixa det. Nu hör ni den. Hörs det bra? Hörs det för mycket? We are live and ready to rumble. Inviterad ytterback allmänt. Du. Det enda är att jag känner mig lite krasslig i halsen, det är det enda. Men det ska vi nog kunna ignorera tillräckligt länge. Alltså vi saknar en viss bredd i laget. Samtidigt har vi inte jättemycket pengar att röra oss med. 10 miljoner. Vad är det egentligen jag vill förstärka i frågan? Jag gillar ju att ha en tight trupp. Det kanske är lite att ha strax under 21 spelare. Om vi ska utmana lite överallt.
Jag förstår, vi har lite sura spelare i truppen, PGAD. Besvara automatiskt. Hurley uttagen till Australien är en konstig det där. Hur lång tid är det tills GBG-matchen? Ja, vi skulle verkligen behöva värva någon, inser jag. Mest för att jag och våra spelare är nöjda. Elkin Castro ser ju faktiskt otroligt ut. Hade kunnat spela lite överallt. Elkin Castro, han har ingen pace, men bra finess, bra frisparkar, vilket vi definitivt tycker om. Kommer från Colombia. Elkin Castro. Jag tänkte fråga er i chatten om vad ni tycker. Om vi ska hugga honom. Hur jag nu gör. Starta en omröstning. Elkin. Ska vi värva? Frågetecken. Se om jag har några som vill bestämma om vi värvar Elkin Castro, 21-åringen från Colombia, som har gjort en landskamp på U23-nivå. Jag ser att vi värvar Elkin, kom igen. Om vi har råd, det tror jag väl att vi ska ha. Kommer lägga ett bud på 3 miljoner, de vill ha 23 miljoner, okej, vi tar tillbaka det där. Det har vi inte. Ungdomsanläggning förbättrad. Let's go. Vi har ju faktiskt lite cash att röra oss på. Jag vill ju förbättra ungdomsrekryteringen, men det går aldrig. De vägrar. Tyvärr. Han ska värvas. Vi får se. De vill ha ganska mycket mer pengar än vad jag är villig att ge. Finns det någon annan som man skulle kunna tänka sig, alltså bara namnet på Ricardo Moretti. Okej, han såg inte så jättebra ut. Eller Ali Al-Hamadi, som faktiskt är en riktig spelare, det är jag inte så sugen på. Danilo Libero. Så helt okej ut, skulle kunna göra ett jobb i den rollen vi vill att han ska spela. 23 år though. Vi har ingen scouting, tydligen. Det är också, jag måste öka scoutingbudgeten lite. 3 miljoner, då kan vi scouta Europa i typ hela säsongen. Så kan vi gå in och jag vill ha en till striker, det vill jag verkligen, som vi kan slänga in. Frågan är vad som vill komma till oss. Och för vilken peng. Har vi någonting här? Vi har, oj, jag såg bara lite snabbt, jag vet inte vad han är värd. Oj, från Malmö, vi har Frej Gudjonsson som ser ut som en mega talang tycker jag. Han har lite svag arbetskapacitet, men det kan vi se förbi. Bra acceleration, bra fart, bra beslut, spel utan boll, kyla, avslut, bollmottagningar, dribblingar, teknik och hyfsade passningar. Bara 20 år, och Malmö värderar honom verkade som inte jättehögt ändå. Kan vi få någon för... De kommer säkert vilja ha lite mer ändå. Jag är villig att spräcka budgeten för Freyr, för jag tror att han skulle kunna vara riktigt bra. Om han gör 20 mål får de 3,75 miljoner till. Föreslå. Lite... Övertyga. Insistera. Acceptera. Backhands också. 10 miljoner kan jag egentligen... Jag kan... Fast vi har ganska hög lönebudget ändå. Nej, det har vi inte alls, skojar bara. Dra ner den till 7 då. Öka den lite. Ja, de går med på det. Vill han komma till oss? Det är frågan. Och sen är det den här spelaren som vi redan haft också, så han tycker jag inte var så bra. Gudjonsson, inled förhandlingar. Ta bort den. Truppspelare, perfekt. Vad vill han ha för lön? Ganska hög lön. Det är not going to lie. Se om vi kan få bort de här, för det tror jag inte vi kan erbjuda honom. En liten bättre målbonus. Det finns fortfarande en hel del ersättning för icke-använd. Vi vill fortfarande ha en del pengar kvar. Vi ger
en liten sign-on. Nej, det ska vi inte öka mer, men den kanske. Okej, han är nöjd. Se om vi kan lyckas få den här värvningen i hamn, för jag tror att han skulle kunna vara riktigt, riktigt bra för oss. Riktigt bra stats. Gambotes går till Göteborg, det är helt okej, men han var ganska dålig. Horacio Lozano, vilken vänsterback. Oh. Ska vi se om det finns någon free transfer som skulle kunna komma in nu när vi har hela Europa. Om vi tar ålder max 29. Och sen, så här brukar jag göra. Scouting tips. Komplett forward, anfall. Ta allting som inte är fasta situationer, markeringar, tacklingar. Skit i målvakt, jag vill inte ha en målvakt. Aggressivitet, den kan vi lämna. Och sen tar vi på allting här. Och sen allting där. Och så trycker vi OK. Och sen kan man kanske dra ner den till 13. Och sen börjar man kanske säga, ja men 22, matcha 18 stycken, nej. Matcha 17, nej. Matcha 16, nej. Det går inte jättebra just nu. Matcha 15. Matcha 14 måste väl någon kunna. Alain Marchand. Oh, alltså. Det finns någonting med att dra in någon som inte har några ben. Men han kan, han har lite teknik och så. 23 år, jag kommer faktiskt ta in honom på ett provspel. Det är inte omöjligt att vi tar in honom för lite nödvändig bredd. Dra ner den till 13 kanske. Kommer några andra spelare. Koch, Thomas Kottis. Han har inte heller någon fysik överhuvudtaget. Koch. Så spännande spelare ändå. Spännande spelare. Jag erbjuder alla provspel. Varför inte? De kan ju inte få komma eftersom att de fortfarande är i en klubb. Vem vet. Du. Vi drar ner till 11 och ökar den lite. Ja, då blir det Marchand igen. Ökar till 12. Fredrik Karlsson. Så har några trevliga stats. Han har några trevliga stats. Robert Bandlov. Nej. Tror inte det. Nej, det var inget. Men Gudjonsson skriver på i alla fall. Och det är jag nöjd med. Jag känner att vi kan leva med att bara värva Frej Gudjonsson. Vi har typ ingen ekonomi. Så det får bli den värvningen vi gör. Om vi inte får några andra pengar under säsongen. Helt enkelt. Men det betyder att vi kan fokusera på ligan nu. Jag kommer ta semester fram till övergångsfönstret. Provspelen ska vara 2 veckor. Why though? Why though, SNFF? Alltså jag förstår om jag skulle ha dolda estet så att det blir att man får se mer. Men nu vet jag inte varför jag skulle ha 2 veckor. Men om du ger mig en bra anledning. Jag kan leva med att övergångsfönstret sänks nu. Okej, Jörgen Lütz. Ett lån. Grejen är att jag hade varit okej med det egentligen. Men jag känner att vi behöver de spelarna vi kan få. Och där passar Jörgen Lütz in. Med tanke på att det är en spelare. Du har bara allt köpt 2 veckor. Alltså jag köper det. Är en lower league klubb, då gör jag också det. Men nu känner jag att vi är så etablerade att det inte är nödvändigt. Låt oss. Vem ska vara lagkapten? Det får fortsatt vara Fernando Leiva. Vill jag ändå säga. Yes, jag är nöjd med det. Och sen tar vi semester fram till IFK Göteborg-matchen. Hur är det med dig, SNFF? Allt väl?
Det är du och jag i chatten. Det är du och jag. En trög start för streamen, men en bra ändå. Ja, trevligt. Jag är taggad på den här saven. Så för mig är det bara kul att få spela. Sett fram emot det här jäkligt länge. Ja. Han uppmuntras av senaste tidens tillskott till truppen och kommer nu att fortsätta jobba hårt för friska vilja. Det är vad vi gillar att se. Kom igen. Sveriges har nått 300 matcher för friska vilja. Friska Viljos legend Sölvi Svensson föddes 13 september 1996. Vi måste vinna allsvenskan den här säsongen alltså. Jag pallar inte vinna. Roar, Leiva, Amundsen, Day. Jag kommer spela honom som vanlig. Jag testar att spela honom som understödjande, men det är inte fancy. Det är bra med mig. Jag har haft en väldigt fin helg. Var uppe och kollade på The Masters i natt, så att jag är lite trött. Har säkert sovit typ 4,5 timme i natt eller något sånt. Så att lite sleten är man, men glad ändå får jag ändå säga. Kommer inte sätta in Gudjonsson från start. Jag vill slänga in honom i typ 30:e minuten mot, jag tror, ett starkt IFK Göteborg som brukar prestera bra mot just oss i den här saven. De var ju ner och vände i Superettan, vill jag minnas, men har kommit tillbaka och ser pigga ut. Att Chempong har gjort mål mot oss tidigare, det vet jag. Men de har inte haft honom i friska viljor också. Det är viktigt att liksom visa redan från start nu att vi vill vara med den här säsongen i toppen. Hurl. Pontus Dahlberg fortfarande i IFK GBG-målet. Nu har vi börjat trycka på lite. Leiva utanför. Tjena Vilme. Vi behöver inte prata om Kalmar FF. Jag kan säga att om ni följer Gracie på YouTube så finns det möjligtvis så att en möjlighet att en viss Kalmarit kommer appear på hans kanal inom en snar framtid. En liten vacklande start. Vi får ta det bättre än IFK Göteborg och öser på en hel del. Nu sätter jag in honom. Frej Gudjonsson med sin debut för klubben. Kommer in från Malmö FF, våra absolut största rivaler i ligan. Kan han hjälpa oss att utmana ordentligt denna säsongen? Väldigt lite chanser. Det är nog det jag känner mest. Att det är den positionen vi saknas. Våra ytterpositioner är inte vad de hade behövt att vara. Med lite byten, lite pigga ben in på planen. Det var inte meningen att byta honom. Petkovski får komma in där. Och så sätter vi in honom som mittback och Fennon lever ute på högerbacken. Här kommer Dahlstedt, är det straff? Nej, det är inte. Vi behöver inte prata om Kalmar FF i alla fall här. Det pallar jag inte. Men gå in och prenumerera på Gracie om ni inte redan har gjort det. Han är en toppen kille som gör riktigt bra content om främst allsvenskan. Ni har säkert sett honom. Ni är säkert redan prenumererade på hans kanal. Alltså jag har ju tänkt att göra eget när jag sitter och snackar om allsvenskan och så. Men jag vågar inte. Åh, han gör mål i offside! Frej Gudjonsson i 87:e minuten hittar sig i en offside-position. Avslutet är annars väldigt bra. Och tyvärr kommer det väl inte bli någon vinst i ligapremiären mot IFK GBG. Jag kan inte säga att jag är nöjd. Jag kan inte säga att jag är nöjd. Men nu har vi en match, dubbelmöte mot Partizan innan allsvenskan fortsätter. Så vi får bara samla kraft och förhoppningsvis komma ut och vara lite mer effektiva i Europamatchen.
Vad tycker ni om allsvenskan än så länge då? Hur går det för era lag om ni håller på något i allsvenskan? Kalmar FF går det ju inte så jättebra för. Men som sagt, inte behöva prata om det för mycket. Jag blir bara ledsen. Är streamen bra också? Det laggar inte håller på. Det gick väl okej för Varberg? Ja, nu sa jag allsvenskan. Skojar. Det är väl härligt att det gick bra för Varberg. Jag hade inte haft någonting emot att Varberg hade gått upp i allsvenskan igen. Jag gillar att ha lag från västkusten ändå. Många säger att det är västkusten. Jag håller väl inte med. Okej, det har inte gått jättebra än så länge. Mer än den matchen. Ni måste ju vinna mot Östers. Inga vill ha Östers IF i allsvenskan. Förutom möjligtvis de få Östersupportarna som finns. Det går väl okej för Varberg? Ja. Ni har förlorat väldigt mycket spelare, eller? Viktigt nu när vi börjar på hemmaplan mot Partizan att få med oss ett bra resultat. Jag kommer spela samma lag. Vi behöver inte ändra någonting, tycker jag inte. Heja på Giffers. Har haft en rätt så skön start med vinst mot ÖFK i derbyt. Snyggt. Ja, men jag vill ändå säga att Sundsvall ligger på en andra plats. 2 vinster, 1 förlust. De har förlorat mot Degen, vilket är en tuff match såklart, eftersom de ändå har ett par spelare med någorlunda allsvensk nivå. Landskrona Boys har haft en fin start i Superettan. Vinst mot Sandviken, Oddevold, Skövde. Kanske inte de svåraste motståndarna än så länge. Så borde ju kanske falla av. Många som tror att Öster ska gå upp har jag läst. Kom igen, inte släppa till mål. Bra Jensen. Men de får tillbaka den. Det har gått en kvart ungefär på klockan. Och det ser ut som att det är Partizan som kommer få läget. Men vi håller ändå dem ganska bra. Kan vi vinna den här så har vi bra läge att kontra. Men Duricic kommer in och Sivanovic sätter det där målet. Det där är vad jag kallar fotboll, säger kommentatorerna. Och vi ligger under det här dubbelmötet. Det är långt ifrån vad vi hade velat se. Dalset blir bortgjord ute på kanten. Och det ser inte så jättebra ut. Här kan det bli 2-0 för Partizan. Vi är inte på tårna. Och om den där nicken hade varit lite bättre så hade dubbelmötet sett ännu mörkare. Kan vi skapa någonting nu när vi egentligen har lite boll? Groffi, Leiva, Persson, Amundsson, Day. Lite farliga passningar, men vi håller den inom laget. Azare till Fredrik Jensen gör sitt tredje mål för säsongen. Och det är en snabb kontring var det inte, men det är en bra boll i djupet och Fredrik Jensen gör bäst mål. Han har verkligen blivit en av allsvenskans bästa spelare här på skyttesipet, tänkte jag säga, men nu spelar vi på Friends eller Strawberry Arena som det heter nu. Vilket det kan man tycka vad man vill om. Du borde byta till IFK. Idag är det faktiskt friska viljor. Det är någonting jag har varit sugen på. Och jag har inte vunnit allsvenskan än så länge. Men det kommer bli IFK Göteborg. Truls Dahlstedt gör 2-1. Vi gillar att vakna till liv. Det kommer bli IFK Göteborg förhoppningsvis någon gång i veckan. Jag vill lägga ut en video. Kanske på onsdag. Med resten av säsongen. Så att det har du att se fram emot. Men ikväll så är det helt och hållet friska viljor. Jag hoppas det passar dig. Kom igen Jensen. Och vem var det som gjorde andra målet? Vem var det som gjorde? Just det, Truls. En favorit i klubben. Truls. Eller klubben. Tosic. Vi kan väl. Åh, vilken räddning.
av Brolin av alla människor. På tal om Kalmar FF så är det en otrolig räddning han gör. Men de öser på. Bra, vad så här. Bra. Kan vi hålla ut till halvtid hade det varit Finemango. Och det gör vi. Kom igen. En riktigt bra halvlek. Vi kommer gå ut, ta in, nej inte Petkovic, Ackerman på defensiv spel, så en defensiv spelfördelare i andra halvlek. Rutin och en spelskicklig defensiv mitt. Se om vi kan hålla Partizan ute från vårt mål nu i andra halvlek. Tosic. Det är nära. Det är nära. Brolin, Leiva. Kom igen då. Groffi. Till Jensen. Jensen som kommer in bakom backlinjen. Kan han göra det? Och han gör det. Såklart han gör det. Fredrik Jensen med sitt andra i matchen. 3-1. Och det ser ut som att vi har totalt dominerat Partizan i den här matchen. Som vi inte har gjort. Men resultatet säger det ändå. Anton Hörl fanns i boxen om han ville sweata den. Men han gör det bara själv. Han gör det bara själv. Kom igen! Hashtag Jensen i chatten. Hashtag Jensen. Kom igen! Finns ingen egentligen mening att byta någonting. Men här kommer Partizan och kan reducera matchen, vilket hade öppnat upp det här dubbelmötet definitivt. Ado, kan det komma en kontring? Kusiasara ute på vänsterkanten. Vik in som han så ofta. Jag hittar Fredrik Jensen för hattrick. Fredrik Jensen för hattrick! Och Stevanovic med en bra räddning. Kusiasara med en riktigt bra insats. Han bara fortsätter. Nej. Klickar jag utanför. Måste dock säga att Kalmas gamla gubbe Bjerkebo är helt gal. Jag fattar inte varför vi släppte honom. Jag fattar det inte. Vad spelar han nu? Spelar han fortfarande i Skövde? Eller har han gått någon annan gått till någon annan förening eller klubb? Jag förstår inte varför vi sålde honom. Alltså det var en av mina favoritspelare som aldrig fick spela. Alltså jag såg honom varenda gång han fick chansen nästan. Så tyckte han så spännande ut. Det är ett av de sämsta grejerna som Kalmar har gjort de senaste åren tycker jag. Han spelar i Varberg alltså. Härligt för er. Men det är... Och just att så här, vi värvade honom från Malmö. Så att det är inte så att han kommer från Kalmar och skulle vilja gå tillbaka till Kalmar. Det kan inte... Alltså han gillade att vara i... Han gillade föreningen, det är jag säker på. Och supportrarna hade en väldigt, väldigt starkt band med. Även att han typ inte gjorde några matcher för oss. Men jag tyckte alltid om Bjerkebo alltså. Och jag lovar att det kommer bita oss i rumpan. Jag vet det. Men en stark vinst mot Partizan. Vi ska vila gubbarna. Sandoval. Oj, det är ingen dum spelare alltså som vi skulle kunna få in. Joe Sandoval från Amerikat. Mod, bra fysik, bra aggressivitet, beslutsamhet. Skulle vi kunna få in honom på ett litet lån? På ett litet cheeky lån? Nej, vi har inga pengar. We got no money. Två mål alltså. Och en assist. Han kommer bli bra. Han kommer bli bra.
Bjärkebo. Jag fattar inte varför man värvar en sån spelare, ger honom typ ingen speltid och sen säljer man honom. Han fick aldrig chansen, tycker inte jag. Men kul för er. Härligt. Jag är inte bitter. Inte ett dugg. Vilket spelschema vi har. Partisan borta, Malmö borta, Hammarby borta. Det är några tuffa dagar. Det blir en screenshot på det. Herregud. Tre bortamatcher. Det känns inte rättvist på något sätt. Vi kommer gå in med vår lite med defens. Nej, vi kommer gå och attackera dem. Max Pettersson sitter på bänken. Kul för Max. Det blir max en match för honom den här säsongen. Förhoppningsvis. Paul Bergström kan få komma in istället för Daftner, tror jag, utan att det kommer påverka. Ja, 1,5 miljoner eller något. Det är ändå pengar, vilket Kalmar inte är bortskämda med att få för sina försäljningar. Så att det får jag väl vara nöjd med. Men han hade behövts nu, tror jag. Kan vi hålla den här? Då är vi i en semifinal mot, jag tror, Lille. Franska Lille. Här kommer då Pajovic. Och det kan börja riktigt pajigt för oss. Ado! Det börjar exakt likadant. Ed offside. Please be offside. Please be offside. Det är det inte. Det börjar exakt likadant. Det börjar bra. Nästan. Azare, kan vi kontra här då? Kan vi kontra? Ska vi göra exakt likadant som första mötet? Jensen, blir av med den. Nej. Schneider, bra där, Goffi. Vi visar pondus nu. Petkovski, Schneider. Skicka över den till Bergström kanske. Persson, Jensen. Alltså vilken spelare Jensen är, Fredrik Jensen. Åh, vad glad jag blir. Kom igen, nu kommer vi 2-1 här från oss. Vi gör likadant hela tiden. Persson på ett gult, det kommer vi hålla koll på. Okej. Hör? Australienan? Åsin? Nej, vi går till att vara lite mer defensiva nu. Efter 25 minuter, det är det vi brukar göra för att spara lite på krafterna. Istället för att bli helt trötta i typ 60 minuter och släppa in tre mål. Men just det, 2-4. Och det är inte så att Partizan öser på, vilket jag gillar att se. You scream ice cream, we all scream for ice cream. Heter låten vi lyssnar på nu. Schneider gör det bra. Jensen till Anton Hurl. Tredje målet för säsongen. Finns ingen offside att snacka om. Och vi leder med 2-1 på bortaplan i Serbien. Vill jag säga att det är. Ja, det är klart det är Serbien. Kom igen. Fortsätt så. Vi kommer ta ut Wille Persson. In med Ackerman. In med Dahlstedt på högerbacken. Vi behöver spara lite på våra spelare för vi har två väldigt viktiga matcher mot Malmö och Hammarby samtidigt som jag inte vill slägga bort matcher. Då tycker jag 250 kronor är alldeles för mycket för att kolla på Varberg. För att, ja, 250, kostar en hemmamatch 250 spänn. Herregud, det är väl mer än Kalmar FF vill jag säga, vi har lite... Det är några biljetter vi får från jobbet, så jag är inte 100% säker på vad det kostar att gå på Kalmar FF. Men det känns väldigt dyrt för en superettan match.
ska vi se lite fler byten. Bergström ut, Daftner in. Kardakli. Mittbackarna ser ju ganska pigga ut, men Amundsson Day har inte varit så bra, så in med Kardaklia där istället. Och sen Sölvason istället för Kusiasare, som jag vill spara. Inte ett mål. Åh, Brolin med en räddning. Brolin med en viktig räddning i 77 minuten. Jag tror inte vi kommer släppa in tre, men man vet aldrig. Man vet aldrig. Kom igen, bort med det här nu. Bort med det här. Bara för att jag satte in Kardaklia. Man ska aldrig byta mittback. Groffe gör det där bra, men skickar ut det till Mittic. Man ska aldrig byta mittback. Varför gör jag det? Jag vet att man aldrig ska byta mittback. Man ska inte byta försvarare. Det är helt otroligt att de inte ger mål än på oss. De öser på nu. De öser på. Kan vi kontra in någonting då kanske? Jag vill hellre att vi håller i bollen. Lite lägre. Lite mer rakare passningsfokus. Och sluta vara så uttrycksfulla. Och då har vi en hörna. Då har vi en hörna. Oh, Schneider, och den dansar på mållinjen. Och sen går den över ribban. Ja, mot ÖFK i Superettan. Det är väldigt sjukt. Jag kan typ inte ens förstå det. När jag hör det. Och vi går vidare. Utan att ens behöva... ja, oroa oss egentligen. Så går vi vidare mot Partizan. Och det är Lille vi kommer få möta i semifinal i Europa Conference League. Svårare blir det nog inte i en semifinal. De har ju till exempel Karpukas som är värd mellan 730 och 870 miljoner. Det är ganska komfortabelt, typ dyrare än alla spelare i Allsvenskan tillsammans. Belozian känner jag igen. Det är ett ganska ålderstiget, men Hugo Ekitike ser inte otrolig ut, men fortfarande ganska bra. Men vi kommer att göra vårt bästa. 12 miljoner, det är någonting. Det är någonting. Och så om vi vinner mot dem så kommer vi troligtvis få möta Tottenham Hotspur i finalen, vilket kommer vara ännu tuffare eftersom de har spelare som är värda över en miljard. Papesar är en av de spelarna, han ser faktiskt fruktansvärt äcklig ut statsmässigt. Han är en väldigt fin individ. Och nej, jag skulle vila spelarna. Vila, vila, vila. Träning, vila. En match. Och sen har vi Kalmar på hemmaplan, så det blir lite enklare. Vi vet ju vem vi kommer starta nu. Vi kommer ju behöva starta vår islänning på topp. Är inte det lite fint också? Sölvi Sverrisson, som var en gammal striker för Friska Viljop i ett annat universum. Nu har vi en ny anfallare som förhoppningsvis ska göra jobbet. Frej Gudjonsson och Jensen är väl båda två gamla Malmö-spelare. Så att det är två Malmö, gamla ex-Malmöare, Malmö-fare på topp som förhoppningsvis ska göra det åt oss. Annars kommer jag nog inte ändra. Vi har lite spelare som vilar för fullt, men de kommer få spela matchen oavsett. Är det fullt på Varbergs matcher då? Annars frågar man ju sig väldigt så här. Är det fullt så blir det väl lite så här utbud och efterfrågan. Det är ju det som styr priset.
Vilken tuff match det här alltid är alltså. Vilken tuff match det här är. Men Nassar har börjat bra. Vi har börjat bra. Nu går jag ner till vår lite mer defensiva kontringsfotboll. Och de har en frispark i ett väldigt farligt läge. Dukanovic. Brolin räddar. Och vad han räddar. Han är i sin riktiga primetime nu alltså. Ja, det är inte ens vad, då är det också så här, varför ska man ha såna priser om det inte är slutsålt? Alltså då är det väl bättre att sänka priserna att fler kan gå. Fast det kanske inte ökar intresset ändå. Jag vet inte. Frej får gå ut, han har inte gjort det. In med Anton Hurl, det var en väldigt tråkig match. Ska det bli vårt andra oavgjorda i rad? Eller? Hurl? Hurl? Åh! Ethan Amundsen, det gör sitt första mål för Friska Viljo på ett helt otroligt sätt. Och Anton Hurl med bara 2 minuter i benen skickar in den där frisparken. Och det är en fantastisk nick. Och lite från en blixt från klar himmel så sätter vi 1-0 i den här matchen. Kan vi hålla det? Eller kan vi utöka Groffi? Med ett inlägg som tas bort av Malmö-spelaren. Men vi öser på Hurl till Jensen! Som är offside. Det finns ingen VAR så det är off, off. Tyvärr, men... En pigg start i andra halvlek. Här kommer vi igen. Kusiasare in till Ackerman. Som nickar utanför och... nu vill vi vinna. Nu vill vi vinna. Groffi med en bra brytning. Petkovski. Schneider. Bra passning till Jensen. Hurl. Groffi. Groffi ut på högerkanten. Jensen med ett farligt skott. Som går precis utanför. Kom igen. Dukanovic, det där kommer inte gå in. Även om det går ribban. Sprudlande spel från Malmö, det vill man aldrig läsa. Åh, Brolin med en helt otrolig räddning. Bort med den, bort med den, bort med den. Kusiasare, bort med den. Det hade varit en sån big, big, big vinst. In med Daftner. In med, nej, inte Jesper. Inte Jesper. In med Daftner som en segundo volante. Ackerman är som en defensiv spelfördelare. Ner lite så här. Blir lite mer defensiva. Malcolm Jeng kommer komma in som en offensiv mittfältare bara för att kunna sätta press på deras spelare lite. Press, täta markering, tackla hårdare. Och så ser vi om vi kan hålla den här sista 10. Petkovski, Ackerman. Ackerman, Groffi till Malcolm Jeng som vi har satt in. Blir av med bollen. Blir det mål nu så kanske det är mitt fel. Det kanske är mitt fel då. Det där är inte mål. Det där är inte mål. Kom igen. Amundsen, Day. Daftner nickar utanför. Så länge det är vårt läge så är jag nöjd. Kan vi hålla det här nu? Kan vi hålla det här nu? Det hade varit så big. Kom igen. Borta mot Malmö. Är det, var det rättvist? Ja, men jag tycker nog ändå det. Vi hade farliga lägen där ett tag. Amundsen, dig, hylla din insats. Hylla den. Du förtjänar allt i världen. Och sen nu blir det vila för om 3 matcher har vi en borta match mot Hammarby. Så vi kommer inte komma hem till Friska Viljo, till Örnsköldsvik emellan. Utan vi tar ett stopp i Stockholm. Samlar hem 3 poäng. Och sen åker vi hem och tar Kalmar FF rent i bara farten. Kom igen, vad nöjd jag är med att vi vann över Malmö alltså. Jag gissar på att det är de som är tokfavoriter. Vi ligger på 6:e plats enligt oddsen, så att det är inte jätteimponerande. Häcken, Djurgården, Göteborg, Hammarby och Malmö för oss. Så vi har haft en tuff start på säsongen.
Då ska Sölvason spela. Ja, men det får nog bli Sölvason tillsammans med Schneider, Daftner, Amundsen, Day, Leiva, Dahlseth, Samuel Bolin, Jensen ut på kanten. Ja, Groff är för trött, så det blir Fredrik Jensen ut på kanten, Kofi Asare, Gudjonsen och Anton Hurl som ska göra jobbet här borta mot Hammarby. Man måste rotera när spelschemat är så tight som det faktiskt är. Kom igen nu, det hade varit en sån gigantisk seger. Ett Hammarby som har börjat riktigt starkt denna säsongen. Vi ligger väldigt långt ner för att vi har spelat två matcher mindre än nästan alla lag i serien. Daftner, Hurl. Försöker hitta Gudjonsen. Daftner, Amundsen, Leiva. Ut till Truls. Truls avancerar. Blir av med bollen och det här kan bli en kontring för Hammarby. Åh, Schneider är så bra. Schneider. Lämna oss aldrig. Sölvason, Kusiasare. Truls ute på högerkanten. Hitta Fredrik Jensen. Och målvakten tar den. Vi får tillbaka den. Kusiasare gör sitt tredje mål för säsongen. Som han har precis fyllt 30. Kusiasare. Och han gjorde den. Såg ni hoppkicken. Kom igen. Ett läge direkt efter vårt mål. Inte direkt vad jag hade velat se. Eftersom det verkar vara för Hammarbys. Noah Tjarnholm gör mål efter typ 60 sekunder. Oh well, det är bara upp på hästen igen. Nämen, Linus Krabba! Och SNFF, vad snäll du är som ger bort det där medlemskapet. Linus Krabba, äntligen! Som det har varit på G. Alltså, jag visste inte ens att han var i chatten, men tydligen är han det. Och jag tycker ju alla vill tacka SNFF. Vilken hjälte! Helt ärligt, otrolig är du. Hurl! Åh, det är så nära 2-1. Denna matchen vill jag nu vinna för SNFFs skull. Daftner. Asare. Daftner. In med den till Jensen. Nickas bort. Den där har vi. Leiva. Avancerar med bollen. Dahlseth menar jag. Leiva om en sån dig. Daftner. Asare. Det här känns som ett bra läge för oss. Åh, det är så fint. Anton Hurl. Sniker sig framför. Säger man så. Det gör man absolut inte. Men klämmer sig framför försvararna och är på rätt sida, eller rätt plats vid rätt tidpunkt. Och det är ett riktigt fint spel ute på kanten. Och Hurl gör inga misstag, han gör faktiskt riktigt bra därifrån. Kan vi gå in till halvtid med en ledning? Jag kommer gå till vårt lite mer defensiva taktik med förhoppningarna av att vi kan hålla den här ledningen. Han kommer lite gå på mål här ifrån Hurl. Han kommer lite gå från mål. Nej, Jensen hittar han i en bra frisparksvariant. Riktigt bra insats med ett roterat lag. Fortsätt så. Jag gillar att Linus äntligen fick ett medlemskap, men han är inte ens i chatten. Han känns ganska AFK. Ohohohoho! Anton Hurl har äntligen en riktigt fin match här. Och det är Gudjonsen, Jensen och Anton Hurl som gör det där helt själva i stort sett. Det är ett riktigt fint avslut med fel fot, och Jensen är ju en fantastisk fotbollsspelare. Det vet vi redan. Och let's go. Ska vi ha 4-1 mot Hammarby på bortaboll. Sölvason. Hurl. Oh, vilken liten dribbling han gör. Truls Dahlseth vill vara med och göra mål. Tyvärr har han inte ett skott i sig riktigt.
bra brytning av Hurl, som är ruggetaggad den här matchen. Ruggetaggad. Schneider, Jensen till Gudjonsson. Ska han också få göra mål? Det är inte straff. Jensen hittar tillbaka till Truls. Truls igen. Truls in med den till Kossiasare. Jo, han heter Kossiasare. Koffiasare. Såklart han heter Koffiasare. Det är inte Kossiasare. Han spelar i Lazio. In med Petkovski istället för Schneider, gör om honom till en defensiv mittfältare. Malcolm Jäng på vänsterbacken. Max Alsén kan få också komma in, varför inte? Vi behöver ändå vila spelare ganska så mycket som vi bara kan. Gudjonsson ut. Vi ska gå ner till en fembackslinje bara för att see this one out, om jag nu kan lyckas med det. Snälla, nu är jag i mitten. Nu är jag i mitten. Tack, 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 tack. Asare, Hurl. Oh, jag trodde det skulle vara straff att han skulle få göra hattrick istället. Kanske Hammarby kan kontra här. Skulle de göra 3-2 nu så jag hade inte gillat att tappa det här. Nu när jag gjorde byterna. Man ska aldrig göra byten när man leder. Man ska aldrig göra byten när man leder. Oskar Jakobsson gör... Nej. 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 Jag vägrar det här. Jag vägrar det här. Man ska aldrig göra byten när man leder. Blåstorman. Alltså det här är vinster. Som kan vara så avgörande i slutet av säsongen när vi summerar vart vi är. Att göra, ja, fembackslinje, det var dumt av mig. Det var sannoliken dumt av mig. Det är så jädran svårt att få att fungera alltså. Det är lättare med en trebackslinje, vilket är sjukt. Jag skulle säga att en fembackslinje basically är omöjligt. Ja, men jag har sett vissa göra det och då blir jag avundsjuk. Inte för att jag gillar fembackslinje egentligen. Men jag skulle bara gilla att ha möjligheten att göra det. Men jag vet att det blir aldrig bra. Jag har så svårt att göra mål och sen försvarsspelet är bara all over the place. Kamara och... Vi försökte låna tillbaka honom. Och Bayern var okej med det. Bayern var okej med det. Men han ville inte. Han ville inte komma. Den lilla snorungen. Vilken spelare det var för oss. 18 mål och 20 assist på 30 matcher. Helt otroligt. Vem är? Oj, oj. Vem är? Juan Cortes. Från Alajuelense. Ganska bra. Beslutsamhet, finess. Teknik, avslut. Inte jättesnabb. Han är lite undvikande. Costa Ricanen. Vad vill de ha för honom? Är frågan. Vi kan lägga till honom på en liten önskelista. Det kan vi göra. 6 månader. Let's go. Kevin Ackerman. Det där gillar vi inte. Det där gillar vi inte. 4-6 på Frej. Vad har vi gjort? Vad har vi gjort på träningen? Vi har inte råd att bli av med 2 spelare. Det är inte startspelare, vilket är väl den enda trösten i det här. Nu får det inte bli några fler skador, det är det viktiga. Gudjonsson ut. Jensen upp på topp, in med Oliver Groffi. Ta bort dem. Wille Persson är inte riktigt återhämtad, men vi spelar väl. Leiva kan få gå ut och in med Petkovski. Daftner ut, in med Paul. Dahlstedt ut, in med Richtner. Mot Kalmar FF borde vara tillräckligt. Det borde verkligen vara tillräckligt. De ligger inte högt upp i tabellen. Och vi är på hemmaplan.
det här vill jag ska vara en överkörning. De spelar en fembacklinje till och med. Richtner ute på högerbacken. Groffi. Åh, Groffi. Åh, Groffi. Hurl. Hurl in till Kofi Asare. Som inte kan göra mål där. Men det borde han ha gjort. Men vi gillar att börja lite sakta med mycket possession. Och sen bygger vi oss in i matchen. Och när vi väl har gjort ett mål. Anton Hurl är i sin livsform just nu. Vi leder med 1-0 efter en kvart. Kom igen. Jag vill se 2-0 nu, så kan vi gå till... Oj, oj, oj. Åh, vilken tackling. Men de får tillbaka den, tyvärr. Den rensas bort, men de får tillbaka den igen. Kalle Gustafsson, som helt har försvunnit ifrån, i verkligheten. Den där har vi dock. Richtner nickar ut. Oh, bra, bra jobbat. Nu känns det som en kontring här. Richtner som är lite spelsugen. Inte fått så mycket speltid nu på sista tiden. Men en favorit, definitivt. Definitivt. Groffi. Schneider, Schneider med stora steg, Sölvason, Kusi Asare, Kofi Asare, inte Kusi Asare, Kofi Asare, kom igen! 2-0. Hej, vad har jag missat? Du missade att vi slog ut Partizan i Conference League-kvartsfinalen. Och nu har vi dubbelmöte mot Lille, franska Lille. Som det borde vara omöjligt. Men vi kommer göra vårt bästa. Vi har även spelat 3 matcher i Allsvenskan mot Göteborg, Hammarby och Malmö. Vunnit 2 mot Hammarby och Malmö. Och spelat oavgjort mot IFK Göteborg. Så det är en jättebra start på säsongen. Nu leder vi med 2-0 mot ett ganska svagt Kalmar FF. Och det ser väl inte ut att ändra sig under matchen. För att de har 0 skott. Vi har 63% bollinnehav. Vi kommer gå till att vara lite mer defensiva taktik i andra halvlek och försöka kontra in 3-4-0 så att vi kan vila spelarna. För nästa match är Lille på, jag vet inte om det är hemma eller borta, men oavsett så är det Lille. Men det var du missat. Och vi har värvat en isländsk anfallare från Malmö som just nu är skadad. Men välkommen till streamen, Vincent, so good they named him twice. Snälla, säg inte att de ska göra 2-1 nu. Det hade varit så onödigt. De gör 2-1. Liam Nilsson, första målet för säsongen. Det där är vi inte jättenöjda med. Jag kommer gå tillbaka till vår lite mer offensiva taktik. Jag vill inte att de ska få för mycket spel. Schneider ser lite trött ut. In med Daftner. Byt. Han och Sölvason tror jag, ingen är egentligen så bra där, så han får fortsätta där. Ville Persson in, nej, Sölvason har varit ganska bra. Groffi har inte varit bra, in med Max all, nej. Jag har inte jättebra bredd alltså offensivt. Defensivt ser vi riktigt stabila ut, men inte så jättebra defensivt, eller offensivt. Men har vi ett läge nu, eller var det för att jag gjorde ändringar? Det var för att jag gjorde ändringar. Det står fortfarande 2-1, så jag tycker inte vi ska rita fan på väggen liksom, utan... Nu går vi lite offensivt, försöker trycka ner Kalmar FF. De kommer ju försöka gå framåt och förhoppningsvis då att vi kan döda den här matchen. Det är sjukt att den var Baldanzi. Det är inte den Baldanzi, för det finns 2 Baldanzi som spelar i Empoli. Det finns ju en som är en mega talang. Och sen finns det hans lite sämre bror. Men ändå, 16-16 i spel utan boll och speluppfattning är ju väldigt, väldigt bra. Bara för det, han kommer göra mål nu i sista minuten. Nej, det kommer han inte. Det är en vinst. Inte en superövertygande, men det är en vinst. Och den här säsongen när vi vill vinna Allsvenskan så är det enda som räknas. Så är det. Thank you.
Anledningen till att vi ligger så långt ner i Allsvenskan är att vi spelar två matcher mindre än alla hela ligan förutom AIK och Häcken. Så skulle vi vinna de två matcherna så leder vi Allsvenskan. Nu har vi... Det är så tajt alltså! Vila spelarna, det är det enda vi kan göra hela tiden. Bara vila, vila, vila. Jag tror vi kommer få supersmisk från av Lill. Men förhoppningsvis inte. Förhoppningsvis kan vi göra en bra insats och chocka dem lite med snabba bollar bakom deras backlinje. Kom igen nu, score prediction hemma mot Lill på Friends Arena. Jag kommer sätta in Truls, såklart. Leiva, vår lagkapten, måste ju starta. Schneider, Sölvason. Det blir in med Wille Persson. Trots att han har varit bra så blir det det. Daftner på vänsterbacken, inga konstigheter där. Hurl Jensen på toppen. Jag tror de kommer få en bra länk till varandra snart. Och så håller vi tummarna på att vi inte blir utklassade mot Lill. Det är en tuff match. Det är en tuff match. Det är bara att infinna sig. De har Angel Gomez. Vilken lirare. Jonathan David. Blas vet jag också att han är bra fotbollsspelare. Vi hade första skottet då. Kan vi vinna tillbaka bollen här och eventuellt kontra? Eller är det Jonathan David som ska göra det här målet? Han träffar inte mål. Vi är nöjda med det. Vi dansar fram, säger kommentatorerna. Det är bland det bästa de kan säga. Faktiskt är det så att om man kör nyckelhöjdpunkter och så läser man kommentatorerna så kan det vara en väldigt bra indikation på dels matchbilden men också om din taktik fungerar. Dansa fram är bland det bästa det kan stå! Och Fredrik Jensen gör mål i 6:e minuten, 1-0 efter 10 minuter och bokstavligen så dansar vi fram. Boom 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 boom. Tre stycken målfarliga spelare i boxen, då blir det så. Då blir det så. Ska de kvittera direkt? Nej, Brolin är bra ute. Spela ute snabbt. Vi vill kontra här ut på Koffi Asare, koffi. Alltså, det är riktigt bra gjort. Jag tror inte det är tyvärr i läget. Så det kan vara så att Lill ska skapa någonting här. Truls Dahlstedt vinner den, men där ger vi bort den lite för dåligt. Kan vi vinna tillbaka den? Truls försöker nå Angel Gomez, men han är bra teknisk. Jonathan David. Ja, det där är mål. Är det offside är frågan. Är det offside? VAR kommer kolla på det. Men jag tror det är mål tilldelat och det är 1-1 i den här matchen. All square, men fortfarande en bra inledning från oss. Jensen, ut till Koffi Asare. Ut till Dahlstedt. Som blev av med den mot Angel Gomez som har varit pigg i inledningen. Men här kommer Truls revansch. Schneider in till... Den blir bruten men Asare är bra. Daftner till Asare som är fri på vänsterkanten. Och det är en bra räddning från Chevalier i målet. 3-0 friska viljor. Tyvärr är ju den redan körd den predictionen. Men en vinst. It's on the card. Vi har definitivt varit det bättre laget skulle jag säga. Men det spelar ingen roll, för om de gör mål här så är det de som leder matchen. Så funkar fotboll, om ni inte visste det. Jag trodde att det skulle vara riktigt farligt där. Angel Gomez in till Jonathan David som gör 22 målet. Det där kommer inte vara offside, finns inte en chans i världen att det är offside. Det är offside. Vem är det? Det är Angel Gomez som är offside, väl? Ja. Oh my god, saved by the bell. Var vi inte riktigt saved by the offside?
det är ju deras kvalitet som lyser igenom. Taktikmässigt känner jag att vi är lika bra som dem i alla fall. Men de har ju väldigt bra offensiva spelare som inte behöver vara så dominanta i spelet, utan de kan blixtra till lite här och där. Och nu har de verkligen kopplat ett grepp om den här matchen. Nej, jag skulle inte byta till den taktiken. Den taktiken ska jag byta till. Det märks. Vi kommer gå till vår lite mer defensiva taktik, för att det är så här det brukar hända i 33 minuten när våra anfallare börjar bli lite trötta. Och där kommer ett. Och de gör 2-1 i matchen. Vi började så bra, nästan lite för bra känns det som. Och tyvärr så kan vi inte hålla dem borta från vårt mål. Men vi har ett offensivt inkast. Kan vi kvittera? Kofi Asare, vi är farliga när vi kommer i de här lägena. Åh, Levi Groffi med fjärde målet för säsongen. Kom igen! Vilket anfall av Friska Video. Vilket anfall. You bet att det var ett bra anfall från oss. You bet. Persson till Kofi Asare som är så fin. Han är så fin. Och sen Oliver Groffi gör inga misstag på bortre. Och vilken match vi har. Vilken match vi har. Halvtid. Det är svårt att säga att jag inte är nöjd. Jag kommer göra någonting lite kontroversiellt. Jag kommer dra upp dig där. Och sen kommer jag sätta in Sölvason som har varit bra. Han är motiverad på bänken. Han kan göra en bra insats nu när han kommer in. Jag vill inte spela honom här för att han är så onaturlig på det. Men han får komma upp där lite med sin vänsterfot. Vi får se om det kommer hjälpa eller skälpa oss. Det är Lill som har bollen. Här kommer Ekiteke som har varit ett problem för oss. Verkligen ett problem. David, ska han skjuta? Nej, det går till Luvombo. Det där är inte straff. Ingenstans i världen är det straff. Det är så klockrent på bollen som det bara blir. Det är korrupt. Det är kanon. Det är kanon. Bra dömt, domaren. Riktigt bra dömt. Vilken pondus. Kan vi lugna ner oss lite nu? Okej, jag är ganska nöjd med 2-2 faktiskt. Så att vi går ner lite mer defensivt. Låter Jensen vara kvar som en måltjuv på topp. Och sen tar vi in Fernando Leiva, vår lagkapten, som defensiv mitt. Helt enkelt. Se om vi kan hålla där nu, för jag känner att Lill börjar närma sig ett vinstmål. Och ett oavgjort gör ju ändå, trots att det är på bortaplan nästa match, vilket kommer göra det väldigt, väldigt svårt. Ett oavgjort är ändå ett oavgjort at the end of the day. Dahlstedt, Groffi. Ska vi hitta ett mål? Groffi, Kofi Asare! Femte målet för säsongen! Och från ingenstans så dyker vi fram. Vi dyker fram med trötta ben. Men det är ett riktigt bra spelare. Groffi, Dahlstedt, deras partnership. Det ska man inte ta för givet. Utan de har ju verkligen hittat varandra. Och Kofi Asare gör inga problem. Chavalier kanske skulle ha tagit den där. Men kan vi hålla ut nu? Så har vi ett resultat att spela om i returen. Kom igen! Vilken match! Kom igen! Friska Viljor ska vinna Conference League. Så är det bara. Det är så kul att se oss tappa så jäkla mycket i Allsvenskan. Ungdomligt Friska Viljor glänser mot Losk. Oj. Kofi Asare med 9,4 i betyg. Att han inte har fått en call-up till svenska landslaget är... Men han kanske har valt att representera Ghana, jag vet inte. Men han borde få spela i landslaget.
Massivt är det. Det är massivt. Vilket returmöte vi har framför oss. Nu måste vi vila igen. Nu måste vi vila igen. Alltså det är många matcher. Alltså kolla den här Maj. Kolla den här Maj. Det är det värsta jag har sett. 1, 2. Tänk att det skulle in en final här också. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 matcher på en månad. Hur? Alltså vi kommer inte kunna gå efteråt. Men nej, jo, nej, vi gör så här. Jag spelar nästa match också. Sen inför Lille så måste jag ta en liten paus, gå och steka lite chorizo och sen kommer jag tillbaka. Så är det när jag kör en sån här lång stream, så måste man ju få ta lite pauser, eller får man inte det? Jo, det är klart man får. Grejen är att vi måste bara fortsätta. Vi måste bara fortsätta. Vi vill ju vinna Allsvenskan. Skulle vi vinna Conference League så är jag väl okej ändå. Men jag hade velat vinna Allsvenskan verkligen. Självklart. Tack, härligt. Det känns bra. In med Sölvason som jag tycker har varit bra. Det känns som att det skulle vara viktigt nu i den här matchen, när vi har lite trötta ben, att få in en sån löpvillig Sölvason som har bra arbetskapacitet, vill jag minnas. Har ganska bra arbetskapacitet, grundkondition och allting. Med bra speluppfattning också. Jensen, Hurl får fortsätta. Groffia, Sare, Daftner, Amundsen, Day, Petkovski. Ja, vi kör samma. Jag vill inte ändra för mycket. Vi kör tills det blir skador. Spelar Andreas Johansson fortfarande i Halmstad. Året är 2033. Vi kan kolla Andreas Johansson. Hur gammal skulle han vara då? Nej, det här är inte Andreas Johansson. Det är det inte. Han kanske inte ens finns på spelet längre. Han kanske inte blev någon tränare. Han har inte blivit teknisk direktör. Det är inte han heller. Han finns inte längre på spelet, så att jag antar att han tyvärr inte spelar mittback i Halmstad läge. Tjena Karl Pantsar. Välkommen till den här kvällen på kanal Inviterad Ytterback. Hoppas du har en fin evening och att du är redo på ett returmöte av returmötena. Nu har vi en hemmamatch mot Elfsborg som vi måste fokusera och göra jobbet på. Och Cesare, Anton Hurl, det här gör vi bra. Groffi till Hurl, tillbaka till Sölvason, så kommer ni på kanten. Hitta in till Kofi Cesare som är så nära på att jag mål där. Han är så nära på att jag mål, lyckas dock inte. Det här är för långt ut för Hurl. Det här är för långt ut, säger kommentatorerna. Alla säger att det är för långt ut för Hurl. Han kan väl inte gå på skott härifrån. Han kan väl inte gå på skott. Nej, det skulle han inte heller ha gjort. Kom igen då, Sölvason med frisparken. Niklas Bortschneider, vad mörk skärmen är. Jag fattar inte, jag ser knappt spelarna. Daftner ute på vänskanten, kommer ner. Hitta in till Fredrik Jensen som gör 7:e mål för säsongen. Elfsborg kan inte hålla ut till halvtid. Och en dominant första halvlek. Se oss till slut ta
ledningen. Det är fantastiskt. Jag kommer inte säga någonting till spelarna. Jag kommer ge liksom kalla handen. Jag vill inte störa deras mind överhuvudtaget, utan fortsätt bara utan att jag behöver säga det. Jag har märkt faktiskt att om man inte säger någonting i pausen så känns det som att det är mindre risk att man faller igenom och släpper in dem i matchen. För säger man att man är nöjd, då blir det lätt att spelarna blir självbelåtna. Säger man ingenting så är det som att pausen inte hände, bara för det gör ju... Oh, vilken räddning! Det är offside, men vilken otrolig räddning av Samuel Brolin ändå. In med Wille Persson som defensiv spelfördelare. Älvsborg har börjat tugga igång lite. Därför går vi till försiktigt. Vi slutar vara uttrycksfulla, drar ner på tempot och spelar lite rakare. Försöker spela lite enklare. Helt enkelt. Anton Hörl, nu passar du. Nu passar du, för det här är väldigt, väldigt långt bort. Ja, han passar till Groffi. Och den är i ribba. Den hade väl förtjänat att få gå in. Och det här är nästan Anton Hurl i boxen istället. En hörna, det hade varit skönt med 2-0. Det hade varit riktigt skönt. Och Leiva måste sätta den där. Det är sådana där missar som gör att man känner att vi kommer tappa det. Kom igen, 1-0, det är rättvist att vi vinner den matchen. Vi gör inte jättemycket mål, det är ett bekymmer. Vi borde ha fler mål, men det är en vinst oavsett och vi är obesegrade i Allsvenskan än så länge. Vilken start! Och nu är det Lill på bortaplan och jag ska precis gå och steka lite chorizo. Hoppas ni stannar här. Jag rekommenderar under pausen att ta hämta lite förfriskningar, kanske lite snacks. Träffa er familj och lite säga bara hej, jag mår bra, jag älskar er. Och så kommer jag tillbaka om typ cirka 10 minuter skulle jag gissa. Ha det bra! Längst ut av backen, ut i centern, som tar ner den med klacken, lägger upp.
kant och vår utsug går förbi galant. En tunnel och sen ett inlägg. Ett bolleskott från halv distans och buskalas och glädjedans. Och målet sen han hängde aldrig mer. Vi sjunger O-H-E, vi är Ljungbyholmare. I början av andra får vi en hörna. Vi fintar en kort, vi slår en lång. Vår nickfantom har tagit plats. Han hoppar högst utan ansats. Men något kom i vägen denna gång. De byter taktik och slår en lång boll. I väg mot mål som ett rödgult troll. Vi slår en klackspark full av en krossboll. En flykt på höger kant och vår ytter går förbi galant. En tunnel och sen ett inlägg. Ett volleyskott på en halv distans och buskalas med glädjedans. Och målet sen han hängde inte med. Vi sjunger O-A-E, vi är Ljungbyholmare. En viss kryssmål, publikvrål. Det är så vi lirar boll i Ljungbyholm. Står en klackspark full av en krossboll. Ett tryck på höger kant och vår utsug går förbi galant. En tunnel och sen ett inlägg. Ett bolleskott från halv distans och busskalas med glädjedans. Och målet sen han hängde inte med. Ett inlägg, ett bolleskott från halv distans och buskalas med glädjedans. Och målet sen han hängde inte med. O-A-E, vi är Ljungbyholmare. Vi står en klackspark, glad av
Jag är tillbaka. Barap. Barap. Och jag ljög. Det var ingen chorizo. Det var en pappa. Det var en utsökt svensk korv. Pappa. Ungersk inspirerad med mycket vitlök. Recension 90% kötthalt, svensk griskött. Väldigt, väldigt god. Bra hetta, bra vitlök. Kan rekommendera. Från Härryda. Härryda Karlsson. Väldigt god. Hörs jag? Nu åker vi. Aaron. Nu åker vi. Heart beats to the city street. Yeah. Yeah. Grymt Linus. Limpan är medlem. Let's go. We wanna chase the night away. Jag vet inte, jag råkade skicka den där gubben. Kan vi gå till en Europa-final? Groffe, Schneider, Wille Persson, Asare, Jensen, Hurl, Dahlstedt, Leiva, Munsen, Day, Daphne och Bolin. Det är ingen frågan om saken. Det är det laget som ska starta. Näsmark hyllar Asare. Vad gör Näsmark nu för tiden? Han spelar fortfarande fotboll i Smeby. Smeby. Jag vill säga att jag är inte sponsrad av Härryda Karlsson. Men om de skulle vilja sponsra mig så hade jag varit okej med att sponsra dem. Karlssons skärk. Tror jag. Så om ni känner någon från Karlssons skärk så give them a call. Give them a call. Ja, det är bara att gå rakt in i matchen. Utan att passera gå. Oj, Wille Persson är spetsig. Jag vill ha Wille Persson. 27, han är bara 27. Han är bara 27. Nej, han kommer stanna ju. Han kommer stanna hos oss. Han kommer stanna hos oss. Så är det bara. Det här kan bli svettigt. Gabriel Gundmonsson. Kom in i deras startelva. Svensken Gudmundsson på vänsterbacken. Han måste vara 34 år. Kan vi komma förbi honom på vår högerkant? Oliver Groffi och Dahlstedt. Hade kanske kunnat gå till vår lite mer defensiva direkt. Men jag vill ändå ge det ett försök att kanske få in ett mål nu. Första halvtimmen. Och efter det så kommer jag gå ner till den lite mer defensiva. Jag börjar bra. Lika bra som Lill i alla fall. Wow. Hurl. Persson. Nej! Nej! Oh, vilka räddning! Men de får tillbaka den. Vi finns tillbaka den. Wille Persson. Skicka bort till Gudmundsson. Karpukas! Karpukas! Skjut utanför. Jag tror det börjar bli dags snart. Lilla bollen. De har börjat starkt. Men där får vi in tillbaka den. Brolin, jag trodde det var en hemåtpass. Tydligen inte. Jag gillar att han tar upp den för att bara lägga ner den igen direkt efter. Groffi, Schneider. Ska vi skapa någonting här?
Jag gillar när vi är ute på vänsterkanten. Daftner, Asare, Hurl, till Persson, till Jensen, till Groffi. Groffi går förbi och han skjuter över. Det är så nära. Det är så nära. Och det är ett läge precis innan halvtid. Jag hade kunnat leva utan det. Luvombo, Angel Gomez, David, är det offside? Är det offside? Spontant kändes det som offside, tycker jag. Mål bortdömt. Det är en bra offsidefälla. Det är en bra offsidefälla. Men det är en varning. Vi har haft några lägen. De har haft några lägen. De har 0,09 XG. Och vi har 0,86. Jag kommer göra igen. Jag kommer inte säga någonting. Jag kommer bara fortsätta in i matchen. Som ingenting hände. Asara har inte varit så jättebra. Han kan dock säga individuellt till. Kräv mer. Roalt. Den där vinner vi. Daftner. Vinner den på offensiv planhalva nästan. Asare, Persson, skicka över den då. Skicka över den, nej, vi tar det lugnt. Vi tar det lugnt, Amundsen, day. Having a day. Schneider tillbaka till Brolin. Brolin på fötterna, litar inte på. Daftner, ute på vänsterkanten. Vi håller i bollen, vi håller i bollen. Asare, Jensen, ut till Pearl. Dolcet, det känns som att vi ska skapa någonting här. Daftner ute på vänsterkanten, vika in. Asare, i ribban. Det hade varit så fint. Det hade varit så fint. Deras moraler körde i botten. Jag kommer gå försiktigt. Jag kommer sluta vara uttrycksfull. Dra ner på tempot. Slå lite rakare. Asare ut. Asare kommer gå ut. 6,2. Vill sätta in en lite mer def. Ska det bli ett mål direkt här. Daftner. Williams. Angel Gomez. Det där är inte mål. Det där är absolut inte mål. Ut med Asare. Ut med Hurl ute på vänsterkanten. Jensen går in i mitten som en måltjuv. Dra ner Asare. Här. Dra upp dig så. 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 Och sen in med Sölvason. Och byt plats på er så. Tror någonting sånt här får vi spela. Och så byter jag plats på dem. Gör dig till en löpstark mittfältare. Det är alltid riskabelt att gå defensivt. Men med 10 minuter kvar. Vi har ett mål mer. Att inte gå ner till två defensiva mittfältare. Eller tre mittfältare hade varit. Ett konstigt beslut. De har inte skapat alls mycket. Målvakten är uppe i deras anfall redan i 88 minuten. Det tickar upp. Nej, nej, inte i 94. Inte i 94. Jag orkar inte med det. Vi vinner tillbaka sen. Anton Hurl till Fredrik Jensen. Fredrik Jensen in till han missar mål, men det gör ingenting. Vi går vidare till Conference League final mot Lazio eller Tottenham. Vilka blir det? Vilka blir det? Det blir Tottenham. Det kommer vara tufft. Det kommer vara tufft. Be there or be square. Kom igen. Oj, oj, oj. Friska vill ju säkna Boris Pajčagić. Sakle Lobis. Dynamo Arena-plats. Oj, oj, oj. En Europa Conference League-final innan vi ens vinner allsvenskan. Who would have thought? Who would have thought? Kom igen, mycket pengar. Jag vet inte, vi ska kolla hur mycket pengar det blev för vinsten.
23 miljoner. Det är grymt för oss. Det är grymt för oss. Förbättra träningsfacilitet borde vi få göra nu. Jag är lite såhär, lite trött nu efter den här matchen. Jag tror det precis kommer bli lagom att spela den, spela tills den matchen, spela den matchen och där tar streamen slut. Det känns rimligt. Och jag ska vara helt ärlig, jag känner mig inte 100%, jag känner mig lite sjuk. Inuterar ytterbaka känner sig lite sjuk, lite. Vilket jag får ångest över. Jag får inte vara sjuk nu, jag har inte tid. Och då möter vi Gryta, Örebro, Häcken. Det ska vara 3 vinster. Jag skulle inte förvåna mig om jag får stryk hemma mot Örgryte nu bara för det. Sölvason, Hurl. Tidigt mål hade varit skönt. Det är en sån här match jag vill att vi ska vinna med typ 5-0 nu så jag inte ens behöver fokusera på dem. Jensen, den går precis utanför, det är offside ändå. Det är nära att de gör mål. Hallå där, plopplov. Såg du matchen mot Lille eller? Eller missade du den? Då missade du någonting. Då missade du sannoliken någonting. Jag hoppas allting är fint med dig. Denna måndag. Vi har inte sett så jättebra ut i den här matchen faktiskt. Nej, inte alls bra. Inte alls bra. Vi skapar ju typ ingenting. Det skulle lika gärna kunna vara Örgryte som gör mål nu. Som jag sa. Nej, Sölvason då. Hurl. Ett mål nu hade varit viktigt. Sölvason. Anton Hurl. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag vet inte vad jag gjorde. Men det är mål i alla fall. Det är mål. Och det är vi glada för. Det är vi glada för. Azar Hurl. Som verkligen har börjat hitta målformen äntligen för klubben. Kommer göra det vi brukar göra. Spela lite säkrare. Lite lägre tempo. Inte ta för mycket risker.
ska vi göra 2-0. Det gör vi. Fredrik Jensen, hurl, det är ett kanonmål. Och jag tror att det är matchen. Kom igen, kom igen. Vi har spelat 4 matcher mindre än, jag tror det var typ Helsingborg eller någonting. Och där är det 3-0, jag tror det är offside. Det kändes offside. Underbart, det där var fantastiskt jobbat. Det var det sannoliken. Det var väl helt okej. Vi vinner 5:e raka den här säsongen. Och vi tutar på verkligen. Nu är du borta mot Örebro som ligger långt ner i tabellen. Jag såg att Karta Klia var lite orolig. Jag pallar inte ta det nu. Jag pallar inte ta det. Han får bli sur om han vill. Matcherna kommer snabbt nu alltså. Det är inte mycket vila. Se om supportrarna är nöjda. Det här tycker jag. Jag lovar att de typ kommer vara. Alltså hur kan supportrarna vara B? Det är en Conference League-final. Vi har inte förlorat en enda match den här säsongen. Men de är, ja okej, okay, de är besvikna att vi inte nådde de senare runderna i Svenska Cupen. Okej. Jag är ganska säker på att Friska Viljos supportrar hade varit over the moon om det här hade hänt i verkligheten. Oavsett vad som hade hänt i Svenska Cupen. Jag tror de skulle göra mål direkt, det kanske de fortfarande gör. Adamo ner på höger, där har vi Bolid. Där är han bra. Och vi gillar att spela ut snabbt. Ut på Azare, Persson, Jensen som droppar deep, Groffet på högerkanten, Dahlstedt, Schneider, Persson. Och det är en bra räddning. Det är en bra räddning från Runheim. Men det är, vi visar att vi har startat matchen i alla fall. Jag känner mig ganska säker på att det är vi som kommer skapa någonting. Jag har varit totalt dominanta, nästan 80% bollinnehav. Azaren ute på vänsterkanten, Daftner, Persson, Schneider, vi vill bara tillbaka. Den kan ösa på, Dahlstedt, Leiva. Snart kommer den förödande bollen till Fodom. Runheim är faktiskt där. Då kanske det är Örebro som ska skapa någonting. Groffi, Persson, Azare, Fredrik Jensen. Och det är 2-0. Det är 2-0, det är 1-0 menar jag. Det är 1-0, det kändes som 2-0. Men dominant start på matchen. Och Örebro har inte haft mycket att säga till om. 81% bollen av. Vi måste bara vara kliniska och göra 2-3-0 nu i första halvlek. Groffi,
Fredrik Jensen in till Hurl och vi leder med 2-0. Hade jag kunnat snabbsimulera matchen hade jag gjort det, för den här är över. Den här är över. Örebro som ligger på en, vad blir det, 14 plats. Har nog ingenting att säga till om. Eller ska de göra ett mål här? Ska de göra ett mål här? Från typ ingenting. Tror det skulle bli straff, men det blir det inte. Istället kan vi eventuellt kontra Truls Dahlstedt upp till Groffe. De har ett sånt partnership som är helt otroligt. Persson till Groffe, och vilket spel det är nu. Fredrik Jensen till Daftner, till Azarre som skjuter över. Jag tror det var offside, det var det inte, men vilket spel. Amen, SNFF, vad håller du på med? Du är alldeles för fin. Ge bort medlemskap hit och dit. Niklas Andersson fick nu ett medlemskap. Grattis till dig och som alltid, tack som bara den, SNFF. Du är för jäkla fin. Du behöver verkligen inte om du inte verkligen vill. Vilket jag hoppas att du vill, annars hade du inte gjort det. Jag skulle ha inte sagt någonting i pausen. Nu råkade jag göra det av ren automatik. Och helt plötsligt, Örebro, vi blir lite självbelåtna. Och det där är nära att bli mål. Jag ser att Schneider är riktigt trött, så in med Sölvason där. Nej, in med Petkovski. In med Petkovski. Ska vi släppa bort den här matchen? Ska vi släppa in Örebro i matchen? Jag hoppas verkligen inte det. Nu då. Ge mig 3-0. Nej. Inte i det läget. Ställ, ja där, Truls Petkovski. Det där är inte bra. Och de gör 2-1. Man ska inte säga att man är nöjd i paus. Du är för fin, det ska du veta. Det betyder väldigt mycket. Det hade betytt mycket för mig att hålla den här matchen mot Örebro och inte släppa in ett mål. Nej, jag har jinxat och sagt att det är klart. Det är inte konstigt att spelarna blir självbelåtna när jag är självbelåten. Ja, vi är så efter. Och det är så nära att han gör mål. Åh vad dåliga vi är nu. Herregud, jävla pajasar ut på planen i 94. Det där var pinsamt. Jag kommer behöva säga någonting nu som jag verkligen inte vill säga. Särskilt nu när vi börjat bli nära i streamen också. Men alltså jag har börjat må riktigt dåligt. Känner mig kallsvettig och jag känner att jag börjar typ få feber. Så jag måste avsluta streamen, för att jag känner bara att min energi dyker i botten. Och jag vill, när jag väl streamar, så vill jag att det ska vara bra. Och jag vet att jag lovade 3 timmar, men jag trodde inte, alltså det kom från ingenstans, det var chorizon. Och nu bara känner jag att jag, alltså jag måste typ gå och lägga mig, för att jag mår så jäkla dåligt. Jag är inte så jävla dåligt, men jag känner mig verkligen inte fit for fight för att streama. Så jag ber om ursäkt för det, och tack för er som har varit med, men jag bara känner hur det kommer våg efter våg när jag bara mår sämre och sämre. Men tack ni som har varit i streamen, och så hoppas jag att vi syns väldigt, väldigt snart. Och att jag inte blir sjuk. Att jag kanske egentligen bara behöver sova. Jag var ju uppe och tittade på
Ludvig Åberg i natt. Men tack för mig och tack för er. Det är jättekul stream. Och nya tag nästa stream. Tack.